Jag fick i alla fall mina 13 rätt och, men man ska alltid klaga även på plusset. hade vi vunnit 1,5 miljon på bägge systemen, då hade ju troligtvis klagats för att det fanns något annat kring där nere som kunde blivit kryss. Varför var det inte 5 ensam vinnare. Välkomna tillbaka till Stryktipspodden. Giganten är out idag, men med mig som vanligt har jag Simon Dybban Lindell. Hur peppad är du för jackpotten på lördag? Mm. Ja, men jag har kikat igenom kupongen här nu och ja, den känns faktiskt rätt trevlig. Det finns bra fina skrällchanser och 11 miljoners jackpot som sagt, så här kan det kan bli pengar. Det kan bli pengar. Ja, det känns faktiskt som en väldigt spännande runda nu. Det är lite svagare favoriter känns det som och intressant, jämnsträckat en hel del matcher också. Sen så vill jag ju berätta också, nu måste vi ju sätta oss på skrytbänken lite här. Jag fick ju 2 gånger 13 rätt i lördags. Och ja, det gav en 400 totalt. Det är kul. Det är inte fy skam. Och det är ju andelsköpare etc. som ja, precis. Sen är det ju alltid, det var ju sista matchen kvar och det var ju, jag ska säga, Göteborg mot Sirius. Och ena systemet hade jag gubbe på, 1-2, och det andra hade jag hel på. Och kunde inte bara Sirius tagit och vunnit den matchen, då hade det gett kanske, istället för 200 000 så hade det kanske gett 1,5 miljon. Blåvitt var ju jättedålig andra halvlek och Sirius var ju faktiskt värd i alla fall en pinne. Och då hade det ju blivit rätt mycket mer. Men ja, precis. Och just när man har det här läget som är så otroligt fint, kan de inte bara choka då? Kunde man inte gjort som de gjorde mot AIK igår kväll? Ja. Där de liksom var klart bättre. Där gjorde de ju en bättre match än mot Sirius. Mycket bättre match. Och borde kanske vunnit borta mot AIK. Istället förlora de här matchen. Kunde de inte gjort det i lördags istället? Kunde de haft det oflytet de hade mot AIK? En helt... Ja, straffen var ju rätt billig, va? Goitom och kör piruetter och grejer. Och sen får de ett jävla konstigt rött kort också. Det var märkligt. Men ja, och sen tre rena missade frilägen från IKs sida igår. Och där kunde de hållit på med i lördags. Och Sirius kunde fått billiga straffar och röda kort etc. Men vi ska vara jäkligt nöjda ändå att vi fick tillbaka så fint. Ja, vad fasen, det är svårt att få 13 rätt. Det är svårt. Jag känner själv att jag var ju tvärtom där mot dig då i lördags. Jag hade 13 om Fulham hade vunnit och tappat in den i 93. Sen hade jag också fått 13, jag hade två system där, om Brighton hade slått Newcastle borta. De var ju betydligt bättre än Newcastle. Så jag hade 12 på två istället. Det är väl små marginaler, så det gäller att ha på rätt sida av dem. Absolut, du har ju egentligen mer att klaga på. För dina var ju egentligen i princip klara. Eller inte, i Brighton var inte helt klara. Men de var ju klart bättre i laget och skulle vunnit matchen. Och Fulham släppte in i sista sparken i matchen i princip. Jag fick i alla fall mina 13 rätt och, men man ska alltid klaga även på plusset. hade vi vunnit 1,5 miljon på bägge systemen, då hade ju troligtvis klagats för att det fanns något annat kring det nere som kunde blivit kryss. Varför var det inte 5 miljoner? det är charmigt med plusvagn, är det inte det? Ja, visst. Ja, men man ska alltid ha lite gnäll i sig och försöka jaga nästa. En högre nivå så att säga. Men vi har chansen nu igen då på lördag. Absolut. I den här rundan. Så jag tycker att vi hoppar in på kupongen. 11 miljoner jackpot. Det gillar vi. Och det är jättemycket svåra matcher med. Så ja, men det känns som att det kommer smälla. Det känns som det. Det är ju lite sådär, vad säger man, inflation i jackpottar måste man ändå säga. Men man är alltid lite mer peppad när det är jackpot. Det blir ju på något sätt att smart på något sätt att de lägger upp de där jackpottarna. Men lite inflation är det. Men man är ändå glad för att vi får den där 11 miljoners liksom chansen. Cirka 11 miljoner. Ja, men det bara slår på. Match 1, Aston Villa Burnley. Villa vann ju här i veckan mot
Brighton på bortaplan. Det var ganska intressant det där, för Brighton ställer upp alltså med ett blandat U18/U23-lag. Mm. Inte en gubbe från liksom vanliga truppen. Vilket och gjorde oss rätt tiltade, va? För jag hade i alla fall spikat Brighton på något system på Europatipset i veckan. Och de gick från klara favoriter till klara underdogs efter spelstopp. Så det hade man ju inte kunnat, man hade ju ingen aning. Nej. Gick ju inte kika upp det där, så ja. Det borde ringt Potter dock och kollat vilken lineup han hade funderat på. Ja, och hade kunnat göra bra pengar. Det var dålig research av mig. Villa gick alltså från nästan 4 gånger till 2 gånger pengarna. Och vann enkelt också. Efter att Brighton bara vaskade matchen. Och i Villa ställde upp en blandat lag. Det var inte, men det var ju A-truppen och det var ganska okej lag de ställde upp med. Så att det jag tänker här, de spelade alltså igår kväll. De har 2 dagars vila. Mot ett Burnley som inte spelar i veckan. Och jag tycker även att Burnley är ett bättre fotbollslag än Aston Villa just nu i alla fall. Sen har vi snackat om att Villa har lite potential och kommer kanske växa under säsongen. Men till 49% här tycker jag att det är extremt bra streck på kryss och 2 här. Jag håller med till 100%. De är fast intressanta, Burnley. De har ett fint anfallspar där i Wood. Wood som gjorde 2 mål hemma mot Norwich då senast. Och Ashley Barnes som är het också. Så nej, de är, jag tror på Burnley här. Alltså. Det ser ut som att Aston Villa kommer bli rätt översträckade. Så 24% på. Vi får se vad det landar i, men kryss 2 känns som en mycket gedigen utgång. Mm, jag tycker det är möjligt att det går ner lite procenten på, eller går upp på Burnley, men fortfarande. Så allt under 30% på Burnley känns spännande. Och sen är det ju även det krysset. Vi har ju lyckats, både du och jag, med en hel del spikkryss. Jag hade både spikkryss på det systemet som satt i lördags, 200 000, det är lite mindre systemet jag gjorde. Och även igår på mitt större sten så spikkryssade jag både du och jag samma match i Bilbao där. Just det, precis. Ja. Ja, den var ju, kändes ju mycket säker. Så att det här, lite sådär, ja, det kan bli, det, jag säger inte att det här är en match för spikkryss, men jag kollar mot det i alla fall. Och, men kryss 2 just nu. Mm. Jag gillar även hur Burnley genomför sina matcher. Match nummer 2, Bournemouth-West Ham. Bournemouth gjorde någon slags... de åkte alltså ut mot Burton här i ligacupen i veckan med 2-0. West Ham då? West Ham åkte alltså ut med 4-0 bort mot Oxford. Det känns som alla Premier League-lag i stort sett utan Chelsea bara vaskade iväg den här ligacupen då. Och Villa gick vidare mot, men det, jag vet inte... Vad är det här för cup? Ska vi ha kvar den eller? Ja, nej. Det är ju bara spännande egentligen när det kommer kvartsfinal, framförallt semifinal och framåt, så börjar ju lagen spela med riktiga elvor. Och det har ju blivit någon slags cup där bredast trupp vinner, så att City traskar ju igenom det med en andra elva som skulle komma 4. Ja. 2-3 skulle jag vilja säga i Premier League. Ja, och faktiskt. Och även Chelsea har ju en bred trupp och vann enkelt. Men faktiskt, jag kollade på Bournemouth startelva, så var den var inte så dålig. Och ändå fick de stryk med 2-0. West Ham hade också lite blandat sådär lag. Men fick dyngstryk med 4-0. Så ja, jag tror inte man ska tänka så mycket på de midweek-matcherna. Förutom de lagen som har ställt upp med lite bättre lag då. Och det är väl inte så många. Det var Villa som slängde in några startspelare i alla fall. Och Spurs hade ju ett par, kastade in några andra halvlek i alla fall. Och fick ändå stryk på straffar. Nej, men jag tycker West Ham, efter den här stortorsken mot City, som inte mycket säger, de har liksom växt in sig den här säsongen nu. Och 2-0 hem mot United senast där. Både spelmässigt och egentligen också, alltså, namnmässigt på planen var de liksom bättre på alla sätt och vis. Det känns som att de är ett fina West Ham just nu. Man klagar mycket på dem. Vi har klagat om att de är som små öar som spelar för sig själva och så vidare. Men de har tagit sig, tycker jag.
Ja, det har varit lite mer stabila, om man ska kalla det där, på slutet. Och även den matchen mot Villa på bortaplan, som jag hade ett spel på Villa faktiskt, pengarna tillbaka vi oavgjort, men då var, tyckte jag West Ham var bättre laget. Och det där är lite inne på den här Burnley-matchen också då, att, att jag tror att lite att Villa kanske inte är så bra heller då, men om man ser till streck då, streckprocent här, så är det ju rätt så jämnsträckat. Vi får se vart det landar. Jag är ändå inne på att jag tycker att Bournemouth ska vara favoriter i matchen. Och så att jag lutar mig mot ettan just nu, men som du säger så ska man nog inte ta bort det, vet vad jag skulle vilja göra i den här matchen? Gubbe. Precis. Jag är kraftigt inne på gubbe. För det här är två lag som anfaller och är liksom glada i att gå box till box och så vidare. Och då kan det, då gillar jag att ta bort krysset. Nu har du Western spelat två oavgjorda matcher den här säsongen då, men jag tycker ändå att att det kan vara ett fint läge. Ja, mycket. Vi kör gubben som utgång. Den gillar jag. Den gillar jag. Jag vet inte, innan var man alltid allergisk mot gubben, men jag tycker gubben har växt på mig lite grann. Du har ju verkligen kommit in i gubbträsket. Ja, jag lyckas med mina gubbar. Det är väldigt sällan jag har missat en gubbe, vilket jag liksom, det kommer väl att jag missar fem på raken snart liksom. Men både spikkryssen och gubbarna, det är det jag ska hålla på med, tror jag. Jag ska lägga ner det här med spikar och helgarderingar liksom, för det bara kostar liksom. Och sen gör jag bara gubbar och spikkryss. Det känns som spikryss och gubbar, det är lite den högre skolan. De har kommit till en ny nivå där man har hittat någon slags hemlighet där. Ja, men man ska kanske inte låta det gå till överdrift, men när man väl lyckas med det är kul. Och sen är det, tycker jag också, utdelningsmässigt så jag menar, streckmässigt så är det ofta ganska bra att köra gubbar liksom. Och även utdelningsmässigt så kan det vara när det blir en skräll på bortaplan och det blir en rak tvåa, så blir det ganska mycket. För att många garderar ju en favorit kanske med ett kryss. Ja, precis. För att de tänker såhär, men de vinner, de förlorar i alla fall inte liksom. Och det är väldigt många som gör det liksom. Men om man istället väljer att gardera med ett två då kanske, då blir utdelningen mycket, mycket större. Och det är ungefär samma sannolikhet. Kanske lite mindre sannolikhet, men utdelningsmässigt så blir det bättre. Vi har ju en stor favorit här nu i match nummer 3, Chelsea-Brighton. Som sagt, Brighton ställas upp med en, ja, inte en A-lagsspelare. Lite roligt faktiskt, Peter Gvargis. Vet du om det? Nej. Han spelade från start i Brighton. Han köptes av Brighton i fjol, tror jag, av Jönköping Södra. Jaha. Svensk kille. Och nu gjorde han sin första A-lagsmatch. Han har ju bara spelat i U-lagen så att säga innan. Så han fick hoppa in och förlora i ligacupen. Det var roligt. Ja, men det var kul för honom att få förlora klart där mot 19 bast. Ja, kan bli något för framtiden. Ja. Ja, men absolut. Han får dock inte starta här mot Chelsea, tror jag inte. Det tror inte jag heller. Det blir nog inga starter i Premier League för dem överhuvudtaget, men ja, man vet aldrig, till våren kanske, i slutet på säsongen när de ligger i mitten träsket som vi tror på att Brighton kommer ligga. Då får han en sån här 3 minuter. Ja, men det tror jag. Och Chelsea har ju smyg imponerat inte lite nu på slutet. Jag tycker att de var förtjänta minst en poäng. Vi var kraftigt inne på Chelsea mot Liverpool. Och jag tycker att de var, nu ledde ju Liverpool tidigt, så att det blir ju lite skruvat ibland i matchbilden. Men totalt sett i hela matchen så var Chelsea klart bättre laget, tycker jag. Men förlorade med 2-1. Och även innan dess så har de gjort ett par solida insatser nu på slutet. Och de har varit lite, nu vann de med 7-1 i den här ligacupen. Mindre viktigt kanske. Men även, de förlorade även hemma mot Valencia, vilket de inte borde gjort. De missade straff och var klart bättre laget även där. Sen säger det ju någonting att man lyckas förlora de här matcherna, att självförtroendet inte riktigt är. Och det har varit egentligen hela säsongen, tycker jag. Sheffield United ledde dem med 2-0, var klart bättre laget, 2-2. Jättedålig andra halvlek mot Leicester, där de tappade 0-1, va?
Ja, precis. Men det tycker jag, det gjorde de en dålig, jättedålig andra halvlek. Men även att Leicester är så pass bra lag som verkligen kunde vara klart bättre än Chelsea på bortaplan. Men det känns väl här som att Potter har liksom den, han vilade hela laget för den här matchen lite grann. Han kommer att vilja ta poäng så att säga mot Chelsea. Ja, absolut. Och när det blir sträckat här över 80% som det kommer bli, det är 76% just nu, så tycker jag att det är en megafin gardering. Jag har ju håsat Brighton egentligen hela säsongen och jag tyckte de har gjort superfina insatser. Som du nämnde innan mot Newcastle borta, värda vinst. De var klart värda vinst mot Burnley hemma. De var inte värda att förlora så stort som de gjorde mot City. De förlorade med 4-0 och tyckte jag höll upp bra, kanske lite naivt mot ett City, men de var absolut inte förtjänta att förlora så stort. Och egentligen hela säsongen så tycker jag de har genomfört på ett väldigt bra sätt utan att få med sig resultaten riktigt. Det var en helt otrolig, där mot Newcastle senast, alltså, första halvleken hade de ösa över 70% bollinnehav Brighton. Det var helt, även antal passningar och allting, det var total kross i statistiken i alla fall. Jag tror ju att de kan stå upp bra här mot Chelsea. Med tanke på hur bra de står upp mot City, så tror jag att de kan stå upp bra mot Chelsea. Och då kan vad som helst hända, för Chelseas försvar, det är inte riktigt där än. Nu vet jag inte riktigt hur det ser ut här. Man kan ta en snabb koll på hur för att det har ju varit lite strul i backlinjen, framförallt då med Rydiger då. Och han verkar fortfarande inte vara klar, spelklar liksom. Och han har ju varit viktig som vi har nämnt. Och det verkar vara Zuma Tomori som kanske startar. Och ja, då vet vi att det kan vara lite darrigt, minst sagt. Fralligt. men vad fasen, här kommer Brighton sträckas till en 10% någonting, kanske lite lägre ändå. Och det känns väl som en rolig helgardering här, va? Kanon. Vi sätter en helgardering och går till Crystal Palace Norwich. Här lurigt. Norwich alltså har väldigt många spelare borta här, skadade. Vad var det vi sa? Det blir minst fem gubbar borta, men kan bli fler. Ja. Också. Och de har ju visat också att de har varit riktigt svaga på slutet. De fick dyngstryck här, 2-0 mot Burnley. De fick stryck mot West Ham och nej, den här ibland så sker det så här stjärn, alltså när blixten slår ner på något ställe, och det gjorde det verkligen den hemmamatchen mot City. Liksom, de gjorde en helt perfekt match med en skadad trupp. Oddset var alltså under 1-10 där på City, och det var ingen som trodde på det förutom de själva, verkar det som. Och det möjligt att det var lite underskattning också. Men då genomförde de en jättebra match. Så man var inte helt här räknat ut Norwich. Men med tanke på truppläget och formen och hur det har sett ut många matcher, så med egentligen någon slags ren gata i försvaret liksom, så tycker jag att absolut Pella ska vara favorit och en tänkbar spik. Sen så vill jag se lite exakt hur Norwich ställer upp med sin startelva, men tänk på spik på Palace. Ett Palace som inte ser jätteroliga ut heller, måste jag säga. Men ändå, de tar sina poäng hemma i London och tappar in ett reduceringsmål mot Wolverhampton då i förra helgen, precis i slut. Med en man mer. Vad sa du? Med en man mer så tappar de in. Åh, herregud. Det var rött kort på Wolves, och de kvitterade i sista minuten. Precis. De fick ett med en kvart 20 kvar, det var rött. Ja, precis. Men är Partypuckis smekmånad över nu, eller kommer han fortsätta kunna göra mål? Jag tror att han kommer göra mål, men frågan är om de släpper in fler bara. Men det är klart att han kommer få lite torka också med tanke på hur effektiv han har varit. Men jag tycker fortfarande att han är fruktansvärt bra, och det är liksom ingen tillfällighet att, ibland är det gubbar som gör mål, det är lite tillfällighet, men här så gör han så mycket rätt beslut. Och det har vi sagt i början på säsongen också, att vi såg det
i Championship förra året och i landslaget med Finland, att han tar så mycket rätt beslut. Han passar när det behövs och han löper helt rätt, han är på rätt plats. Så han kommer göra mål, men frågan är om resten av laget hänger med i övrigt. Det här är Timo Pukki, alltså han måste ju vara redan nu efter Jari Littmanen Finlands största fotbollsspelare genom tiderna, eller? Det måste han vara. Bara på den här... Jag har lite dålig koll på finska historiska spelare dock. Men det låter som att det är svårt att konkurrera. Littmanen är väl absolut störst, men sen så är det svårt att hitta något i fram, vad säger jag? Jag har inget namn på tungan i alla fall som skulle kunna konkurrera med Pukki. Mm. Ja, men ska man säga, ska vi köra en utgångsspik på Crystal Palace, men det får man ta med en liten nypa salt då. Men man måste hitta någon spik också, för det vi har ju gödslat med streck hittills. Ja, visst. Det blir men samtidigt är jackpot en väldigt bra runda, så att lite större system blir det nog till helgen från vår sida. Det tror jag. Mm. Det är sant. Tottenham Southampton. Kul för Tottenham och få komma hela vägen till straffar i helgen. Eller igår menar jag, förlåt. Mot Goe Colchester från från, vad blir det, fjärde ligan. Och Tottenham startar alltså med, som du sa, med Lucas Moura och Dyer och Ali. Och sen kommer alltså Son, Eriksen, Lamela in. Och de lyckas ändå inte göra mål här. Och sen så bränner Eriksen en straff. Och det är... Ja, vilken grej alltså det där. De har ju inte varit bra, Tottenham. De har väl inte gjort någon riktig supermatch. Nej, det var den där. De gjorde en helt okej första halvlek där mot Crystal Palace. Där de gjorde 4 mål på 4 skott ungefär. Och sen så... Mm. De var ju klart bättre såklart den matchen också. Men i övrigt så... De var ju... klart sämre än Arsenal på bortaplan. De var inte bra mot Olympiakos. Och mot Leicester senast så... Nu var det ju en skum match mot ett bra Leicester. Där kan jag säga att de gjorde ändå en helt okej insats. Jag tycker det var en jämn match. Och att Leicester vann var inte helt rättvist med tanke på det där VAR-beslutet som... Det hade de ju oflyt. Det hade de ju oflyt i den här matchen. Hade de. Att de förlorade. Absolut. Även om vi hade snackat om Leicester i Oddset-podden, så måste vi erkänna att det var lite mer flyt som Leicester lyckades vända och vinna den här matchen. Men jag tycker ändå att det är inte det här Tottenham vi såg på topparna förra året än. Verkligen inte. Så frågan är nu om Saints då kan stå upp här. För det kommer ju bli sträckat uppåt mot 80% säkert den här matchen också. Det är 72% just nu. Southampton är faktiskt ett av de lagen som ställde upp med en väldigt bra elva också i ligacupen. De mötte ju sin värsta rival på Smith. Så de ville ju köra över dem, va? Och det gjorde de ju också. Precis. 4-0. Men ja, här är frågan alltså. Här är frågan. Ja, och det kan ju ta lite på krafterna inför en sån. Det är därför alla Premier League-lagen roterar normalt sett. Nu har ju Saints spelat med bästa laget. Å andra sidan så hade de en, det var ju tisdags då, så det var en extra vilodag jämfört med Tottenham spelade igår och som ändå kastade in några gubbar där. Så jag vet inte, man kanske kan jämställa dem. Jag tror inte det är så farligt kanske. Om vi utgår från att det inte spelar så stor roll med de där matcherna, så tycker jag att man ska slänga in en helgardering här. Trots att jag menar, Spurs har varit sårbara på hemmaplan. De förlorade mot Newcastle där till exempel. Och den gången vi var nära på 10 miljoner. Vi hade 10 miljoner när det var en kvart kvar de två sista matcherna. Så mot Aston Villa, ja. Ja, så låg ju de under mot Aston Villa. Och så lyckades vända och göra 3 mål sista. Göra något drömmål där på långskott. Och sen så vände de och vann matchen. Och det slutade med en halv miljon, va? På 13-1 istället. Men hur som så har de inte sett så starka ut även på hemmaplan här. Så jag tror att jag gillar att hitta en gardering om det kommer upp mot 80% i alla fall. Skulle det ligga kvar en runt 70%, så möjligtvis att man ska spika Spurs. Bra. Oj, här kommer vi till semifinalen i fjolårets finalen.
Finalen, ja, precis. Mm. Finalen, för fansen. Finalen i FA-cupen. Ja, det var en sjuk final för övrigt. Ja. Ja. Mycket sjuk final. Jag hade spelat Wolverhampton här för mig. Mm, samma här. Ja. Det gjorde ont. Mm, gjorde mycket ont. Ja, det är en jävla lurig match det här. Wolves har ju inte alls inlett poängmässigt i alla fall särskilt vast. Nej. Har haft tung inledning och även Watford har haft en väldigt tung inledning. Och torskar alltså med 8-0 mot City. Det var så jävla tråkigt, du vet. Jag var ju iväg på en liten spa-weekend med frugan helgen. Mm. Och då hade jag ju planerat liksom att klockan 16, då sätter jag mig och ser på fotboll, lägger mig i hotellsängen och kollar. Och så ska hon gå ut lite och shoppa, tänker jag, i 2 timmar. Det hade vi planerat. Och så sätter man på, det går en match och då är det City Watford. Och så står det 5-0 efter en kvart. Ja. Och det är det enda man får. Och så sitter man en gång i livet och får sitta lugn och se på fotboll. Och får man se den matchen. Man ser man ju hellre Norwich Burnley eller vad som helst. Mycket irriterande. De borde... Ja, det fanns inte så mycket spänning i den matchen längre efter. Nej, det fanns ingenting. Och då fortsatte ju förnedra dem också ungefär. Så att det var hemskt. Ja. Vad fasen, Wolves, vad tror du om den här matchen, Benga? Jag tycker bara att Wolves har inte imponerat tillräckligt mycket för att vara så här stora favoriter. Jag går absolut med på att de tappar helt allting mot City där. Men om man kollar tillbaka på matcherna innan här, speciellt den mot Arsenal kanske, där de gjorde en jättefin insats på Watford och borde vunnit den matchen mot Arsenal, så tycker jag att det är lite väl, kanske lite väl lågt högst sträckat här på Wolves just nu med över 50%, 56%. Wolves har ju även Europa ligan där som är torsdagen efter. Så de kanske tittar lite mot där också. Så att jag även här är inne på gardera faktiskt. Mm. Har du någon annan tanke? Jag tyckte lite synd om Watford efter den här superfina andra halvleken mot Arsenal hemma. Och tränarbyte och hela den här biten. De kändes som att de fick en ny energi och ny skjuts. Och sen får man möta City på bortaplan. Ja, det var lite oturligt, lite oflyt liksom, just när de kände att de hade lite momentum igen och kunde... Så vi får se här nu om de kan repa mod direkt och komma tillbaka liksom. För de har ju ett jävla fint lag, Watford, också. När man ser på spelarna så är det... Ja, det känns rätt öppet det här, menar jag, den här matchen. Ja, men kollar man på truppen och de har inte så mycket skador. Det är fortfarande Dini som är borta. Och Dini verkar ju vara viktig för det här laget. Det verkar vara just ledarrollen som han har. Men i övrigt så tycker jag liksom att det är inget fel på den truppen och inget fel på den startelvan alls. Men De La Feu som är en superstjärna tycker jag liksom. Och i övrigt också fina spelare, Doucouré och Pereira och så vidare och så vidare. Jag tyckte Cleverley var bra även mot han vill inte, jag vet inte hur ordinarie han är, men han var bra mot Watford där, eller mot Arsenal där, förlåt. Jag vill in, med tanke på liksom Watfords form så vill jag absolut inte ta bort Wolverhampton ettan där, men jag tycker man ska gardera. Sen har vi Man City igen. De vann 8-0 senast. Nu möter de Everton på bortaplan. Everton är ett superbra lag. Finns det ändå någon möjlighet för Everton att skrälla? Alltså, man har ju försökt hitta anledningar till att gardera City. Att det är problem med backlinjen och så vidare. Men det verkar inte spela stor roll. Nej. De är liksom världens bästa fotbollslag. Det går inte säga så mycket. Jag minns den här matchen förra året. Det var 2-0 City, tror jag. Och det var väl med mer smak för City. Framförallt har ju Everton varit under all kritik. Jag fattar inte. De fortsätter samma resa som i fjol lite grann. Att de får inte till det helt enkelt. Det är lite West Ham-varning över dem nu. När West Ham är som... det är liksom bra spelare, men det är liksom ingenting. Och just nu är det lite småvärde också på City. De är sträckade bara 68%. Jag vet inte. De kommer upp till 75. 80 kanske i slutet ändå. Men
Nu, ska man hitta spikar så, och man vill ju gärna spika de matcherna som man tror vinner då. Man tror ju att City vinner som vanligt. Och jag tror att det här kan vara en smart spik på av olika anledningar. Det ena är ju att streckmässigt så blir det en bättre spik än många andra spikar och streck oddsmässigt utav de större favoriterna. Och även att City förlorade senast mot Norwich på bortaplan, och då tror jag att det är många som letar efter den här skrällen. De förlorade mot Norwich, varför kan man inte förlora mot Everton på bortaplan? Ja. Så att, det såg man redan i förra veckan också. Det var många som garderade City med hemma mot Watford också, just för att de har sett att de kan förlora en match. Men alla lag förlorar ibland, men totalt sett över säsong så tror jag att det här är en mycket rimlig spik liksom. Ja, precis. Sen är det ju så att man vill ju fälla alla de här stora favoriterna, men vi har gott om garderingar i övrigt och... Ja, vi fäller, vi har hittat andra fällbara bjässar, va? Ja, men jag tycker vi sätter en spik på. De verkar vara i fin form nu, sitter också, och även mot Shakhtar där så visar de att de bara körde över. Så att vi går vidare till Championship, tycker jag. Ja! Och här hittar vi en riktigt fin värdespik direkt i match nummer 8. Verkligen. Charlton Leeds. Ja. Du det, alltså Charlton inledde alltså jättebra. De hade väl, vad blev det? Många matcher på raken utan förlust, men nu har de två förluster bakom sig och även sin största stjärna Lyle Taylor är skadad. Och det var väl lite så här, det här nykomlingssyndromet, att man börjar väldigt starkt men mattas ut, och nu möter de, det är väl ändå Championships bästa lag här, Leeds. Ja. Och just nu sträckas Leeds bara till 50%, vilket är väldigt lite sett till oddsen här, och håller de sig här, håller de sig liksom, kan gå upp till 60% med, så tycker jag att det är en superspik alltså. Det är... Hur var det förra veckan här? Var de inte helt överens av Leeds? Missade inte de en straff också? Måste upp till det minnet här lite bara. Och lyckades släppa in då. Ja, just det. 1-1. Ja, 1-1 på övertid. Då. Ja, precis. Och det är lite så typiskt Leeds. Det är bara Leeds som lyckas med såna här grejer. De lyckas förlora mot Swansea hemma. Nu ligger de ändå etta i ligan då liksom. Men och förra året på slutet, vad hände då? De hade inte två röda kort och så vidare. De gjorde allting snett på slutet och lyckades liksom komma trea när allting var klart liksom. Ja, nej, men det var den där Wigan-matchen hemma var det väl. De ledde med 1-0, brände en straff. Sen fick Wigan rött kort. Just det. Och sämsta laget i hela ligan, bortalaget, vänder alltså borta mot Leeds och vinner med 2-1 till slut. Och det var väl där de tappade liksom hela konceptet. Men, men det är Bielsa fotboll. Jag vet, i kvalet var det, då tyckte jag det var helt galet. Då var det, nu ska vi se här hur det var i kvalet. Det var de vann borta alltså i kvalet, i kvalsemifinalen. Så vann de på bortaplan. Så skulle de spela hemma, så gjorde de 1-0. Och då tänkte jag så här, nu måste de ändå lugna fotbollen, för att de spelade ju, det var ju bara så här box to box, de bara körde liksom. Ja. Och de bara tutade och körde rakt fram. Det var chanser åt bägge håll. Det fanns liksom inget stopp. Nej. Och då tänkte jag, det här kan verkligen hända någonting liksom. Och det slutade med att de förlorade matchen med 3-2 till slut. De vände ändå till 2-2, så gjorde, och så fick de ändå 3-2 målet, ett derby med Frank Lampard, som turade mycket såklart i den matchen och turade överlag förra säsongen. Men ja, det är ett Hawaii-lag, men det är ju en otroligt fin spik. De ska ju liksom det ska vara ett fint läge att spika dem med till de här procenten. Ingen snack om saken. De har gjort riktigt bra. De har 4 raka bortasegrar också lite hittills. De verkar trivas bra på bortaplan. Det är 2-0 slipper bort. De kanske att tuta så mycket liksom. Ja, men precis, alltså, de har ett sjukt bortafas hittills. De har alltså 4 raka segrar och en målskillnad på 10-1. Ja. Och de har ändå mött Bristol City och Stoke, Wigan, Barnsley alltså. Visst. Aj, just nu är det en jättebra spik. Så får vi se, det blir nog en bra spik även på lördag. Sen hade du en idé här i Blackburn Luton. Ja, men alltså, jag har ju vurmat lite för Luton. Det har ju tyvärr inte gått så bra
för nykomlingen senaste. De fick ju möta QPR. Det var ju det som var problemet när du vurmade för dem. Exakt, exakt. Det kan jag också nämna att QPR var nyckeln. Jag spikade i slutändan, så spikade jag QPR på mitt ena system som jag satte 13 på. Så att, det var lite nyckeln. Man ska spela med hjärtat när det är bra spel. Precis. men här Blackburn är ju ett bättre lag än Luton, men de ser ut att sträcka sig upp till skyhöga höjder här. De står alltså i nästan 1,80 gånger pengarna och sträckas just nu till 70%. Och så mycket bättre är de inte, det kan jag säga. Nej, det är egentligen frågan är om man helar eller om man tar bort Blackburn nästan nu. Ja, precis. Luton spelade också ligacupen då i veckan och förlorade med 4-0 mot Leicester. Men de vilar faktiskt i stort sett hela elvan här, så de kommer rätt utvilade till den här matchen. Och nu har de varit lite målsnabbt på slutet, men det är ju i grunden också sånt här lite elitslag, lite så här tuta och körlag som brukar göra mycket mål. Men vi får se här. Men det här är så här, 13% på tvåan. Det är ju superintressant att ha med såklart. Det är nästan gubbe här om man vill göra lite mindre så gör man väl halva. Ja, samtidigt är Blackburn tvärtom, att de är ju solida bakåt och släpper in få mål, så det är svårt att veta riktigt lite här. Men gubbe, absolut. Men tvåan ska med i alla fall. Det är första tecknet jag tar med i den här matchen. Härligt. Derby Birmingham. Amen. Derby har haft det tufft. Tufft från i fjol alltså. Vilken skillnad det är. Man tappat Frankie Lampard. Ja. Och ett par bra gubbar också, va? Som följde med. Nej, men det ser ju, det verkar vara lite smygkris där med 8 poäng på 8 matcher här. De väntar in Wayne Rooney, vet du. Ja. Han kommer efter jul, eller vad är det? Han kommer efter, ja. Efter det är väl efter MLS-säsongen gissar jag på då. Precis. Nej, det är väl bara egentligen, om man säger så här då, jag 46% och två gånger pengarna. Det låter som en bra spik, men frågan om man vågar spika ett lag som är så dålig form. Det är det som är lurigt här, så att jag känner mig rätt så öppen nu här. Vad tänker du? Jo, alltså Birmingham de har ju varit bättre förväntat hittills. Och de har liksom ett par rätt intressanta grejer. De har den här Jutkevich på topp. Och Mbappé spelar ju en hel del med Djurgården. De har ett rätt roligt lag, men här är krysset intressant tycker jag också. Mycket intressant kryss här. Ett kryss. Att det känns, jag tror att Derby ska torska här nu igen. Ja, man vet inte. Jättesvår match. Jag lägger in ett kryss, det är inte fel. Match nummer 11. Hull mot Cardiff. Cardiff var också en sån här nyckel till att jag fick 13-1 mot Hull här Middlesbrough. Precis. Ja, jag hittar också den spiken faktiskt. Precis i sista kvarten bestämde jag mig för nästan spika Cardiff på allt. Ja, vad snyggt. Ja. Sen var det tydligen en ganska jämn match, så det kanske vi turade det lite med våran spik. Ja, där. Men absolut, det är klart. De har ju ett rätt så här småmedioker liksom spel. Om man ser på elvan så ser den ju inte så där superkaxig ut. Nej. Vilket kanske lurar lite då, för det är väl precis som i fjol att de har ett fint, en bra grund att stå på ändå i spel. Jag tycker den här matchen är jättesvår, för att det är två lag som man helst inte vill hålla i handen i storm liksom. Ja, exakt. Och jag menar Cardiff, jag tror inte de är tillräckligt bra för att enkelt vinna en sån här borta match och det verkar som att det här Nu vann ju Hull senast då, så det kanske är en liten boost för dem. De vann med 3-0 borta mot Luton. Jag letar mot ettan till att börja med. Men Cardiff är också mycket bättre hemma i Wales. De har ingen vinst borta än. Nej, precis. Jag lutar också. Hull är ju bättre också än vad de fått ut hittills. Och det visar de lite nu mot Luton 3-0. Och de har... truppmässigt tycker jag ju Hull ser mer intressant ut än Cardiff nästan. Jag lutar också åt ettan här först och främst. Så får man se lite hur
Det känns extremt svårt bara. Och hittar man en spik i den här matchen, hittar man någon bra, för det kan ju vara vissa saker när lagen kommer ut också, att oddsen förändras och man ser att det fattas spelare och så vidare och så vidare. Då är det en fin match att hitta en spik i. Men jag tycker att det är väldigt svårt nu, även om vi kanske lutar mot ettan, att bestämma exakt. För här kan sluta med att man liksom, att man har alla tre sträckan eller spikar vilket håll som helst ungefär. Så känns det som lite. Ja, men det, och just nu är det ju lite små, alltså Cardiff sträckas 29%, och det är nästan jämna odds ändå, så här. Halle är små favoriter. Nej, det är jättesvår match. Ja, men jag är väl inne på att Hall kanske, att det kanske är ett okej sträck om det kommer att ligga på de här. Men vi börjar där, så får vi se vad vi landar. Det gör vi. Sen har vi Middlesbrough mot Sheffield Wednesday. Ja. Också det är ingen lek den här rundan, i den här stryktidsrundan. Det krävs mycket för att liksom, alltså jobba hela vägen in till klockan 16, kändes som, för att få de sista liksom tecknen på plats. Det är ju Boro här med Jonathan Woodgates vid rodret som inte har fått till det hittills. Sheffield Wednesday har ju ett par, Gary Monk har tagit över Sheffield Wednesday. Och det har ju gått rätt bra ändå. Ja. De har ju ett par gubbar man gillar. Sheffield Wednesday, Stephen Fletcher. Ja, den gamla Sunderland Marken. Ja, god Nick gubben, han är stark ja. Och de gjorde ju en bra insats i det. Nu förlorade de 2-0 mot Everton, men jag kollade lite statistik där och de var klart liksom med där, och kanske till och med borde tagit någon pinne liksom, och hade starkare statistik på det här expected goal och så vidare än vad Everton hade, så att... Och han, den här mycket kompetent Rhodes på topp också. Ja, men de har ett rätt intressant lag faktiskt. Jag här. Och sen de fick in en kvittering senast mot Fulham som mördade ditt system. Ja, så att, ja. As. Ja, precis. Men jag är lite sugen på, här är jag sugen på, för det första krysset. Mycket här, om jag tittar på kupongen nu, om man ska hitta ett enda spikkryss, då är det här mitt första alternativ. Som det ser ut. Men jag är mest inne på kryss 2. Mer inne än, jag är lite inne på att ta bort ettan som det ser ut nu, men svårt. Spikrysset är kul. För på lite mindre system, folk som kör lite mindre system, kör kanske en 324 raders eller så vidare. Det är kul att peka in ett sånt här spikryss, för sitter de, känns det som att man fått en helgardering gratis. Ja, men precis så känns det. Man har en bonusspik någon annanstans liksom. Ja, exakt. Så, ja. Bonusgardering någon annanstans, menar jag förstås. Ja, men jag sätter kryss 2 här, för det känns som att vi har utgångskryss, men jag tar med 2:an också. Och sen har vi matchen med 13. Precis, Preston var ju en ypplig spik förra lördagen borta mot Birmingham till låg procent, som många av oss spikade i alla fall. De har inlett riktigt fint alltså. Preston, imponerat. De har ja just det, de torskade med 3-0 i veckan mot City. Det var inte så mycket att säga om. Det var inte så dåligt. Det var väl ungefär vad det skulle bli liksom. Ja. City ställer upp med liksom med som vi sa, en elva som fortfarande skulle komma tre i Premier League, så att det är väl ingenting att säga om en sån match. Ja, nej. Men superform på Preston. De har alltså 4 segrar än ogjord här nu på de 5 senaste i ligan. Och det känns som att de kommer vara med i den absoluta toppen i år. I alla fall kriga om playoffplatser. Men det ska även Bristol City göra. Nu fick de ju Afobe skadad här. Borta nog resten av säsongen. Och det är väl en av deras tyngsta gubbar. Så det är ju riktigt tungt för dem. Så här får vi se lite också sträcken. Preston ligger på 50% nu. Det är väl okej. Men sticker de iväg högre här nu, så får det väl ändå. Bristol City ändå ett väldigt kompetent lag, så, men håller sig Preston här runt 50%, då tycker jag nu, just nu, att det känns som en lite så här smygintressant spik. Men om de kommer upp mot 55-60 där, då får man gardera. Jag har gjort ett system här, en
En early bird så att säga för 3888 kronor. Det känns som att det ska man nästan den låter fin. Den känns fin. Mm. Okej. Okay. Ska vi ta våra bästa drag och summera lite? Ja, det gör vi. Om jag börjar. Jag är alltid så här dum liksom. Så jag säger alltid City och såna saker. Jag gillar garderingarna på de stora favoriterna den här gången. Jag tycker Burnley är ett jättefin kryss 2. Ta bort Aston Villa säkert. Jag tycker Burnley är ett bättre lag och Villa är säkert alldeles för högt. Sen tycker jag att Brighton kommer, jag har en känsla av att de kommer göra en bra insats bortom mot Chelsea. De kommer vara en väldigt fin, det kommer vara en väldigt fin gardering sträckmässigt. Och lite samma sak då på Saints bortom mot Tottenham. Lite nojig för att Tottenham kanske vinner den matchen, men kommer upp mot 80% så tycker jag att det är också en given gardering. Och sen spikmässigt då så tycker jag det är lite lurigt. Vi har Crystal Palace som alternativ. Och sen har vi framförallt då City tycker jag är en det blir tyvärr en autospik i det här läget om man inte letar upp någonting nere i Championship där framåt 15:30 på lördagen. Vilket man kan absolut göra och om man känner att man vill gardera City, men just nu är det en väldigt klar spik, och även Leeds då. Mm. Nu gick jag igenom allting nästan. Nu förstörde jag för dig. Det tog jag ändra. Ja. men då får jag i alla fall, jag får säga en grej. Jag får säga Luton. 13% just nu bortom mot Blackburn som översträckas något enormt. Luton är ett roligt lag. De kommer att vinna matcher. Det är bara hoppas att de gör det nu. Så att det blir bra utdelning på det här tipset. Det blir tråkigt när de ligger så här absolut överlägset sist och har liksom 14 poäng i slutet på säsongen, och det är bara, de kommer snart. Men det var ju precis som de mötte, jag sa ju samma sak då när de mötte QPR borta. Då låg de under med 3-0 efter väldigt tidigt, men sen hämtade de ju upp och torskade. Det blir ju bara 3-2 förlorade med. 3-2 ja, precis. Så de var ju ändå nära en pinne ändå. Ja, så de gör mål, och Blackburn är ju liksom inget lag som bara öser in massa mål framåt heller, så kan Luton få in två baller här nu då kanske man kan. Ja, vi får se. Det är ett fallet streck som är en kul skräll av med. Måste och sen kan vi nämna Sheffield Wednesday då också. Mm, absolut. Sheffield Wednesday borta mot ett rätt så här, trött Middlesbrough som inte alls är så bra som de har varit förra säsongerna. Mm. Härligt. Men bra. Då ses vi som vanligt på lördag och lycka till med era egna spel. Ja, det får du absolut lycka till. Ja, jädrar, nu köttar vi. Bra. Ha det gott, lycka till. 11 miljoner. Ja. Vi spenderar pengarna på måndag. Hej.